så här såg det ut efter att Sunnen har vunnit den andra kvalmatchen mot Kubik. Den första matchen slutade 1-1, men i returmötet på hemmaplan gick det bättre. 4-0 till Sunnen efter en stabil insats rakt igenom. 5-1 totalt och nu är Sunnen klara för damallsvenskan. Ja, Carina Holmer, jag måste väl ställa frågan. Hur känns det? Det känns riktigt, riktigt bra. Så himla roligt. Ni gjorde en väldigt bra, stabil insats rakt igenom. Jo, det tycker jag. Vi kom upp i mycket bättre standard än vad vi gjorde på bortaplan. Idag fick vi igång spelet, sen tycker jag vi håller tajt försvarsspel också genom hela matchen. 4-0, det är ju egentligen solklart. Absolut. Alltså det var så skönt när Erika, när vi led med 3-0 och så är det typ 2 minuter kvar eller någonting. Och så pressar hon och pressar fram en straff till oss. Det är underbart. Ja, det var väl lika underbart när era mål stod straffen. Gud, absolut. Alltså hon helt otrolig. Kan vi få höra ett riktigt stort segerjubel till sist?